Det är ett bra läge för Ken Sema att avancera på. Ken Sema spelar in bollen också. Och då sitter 4-0 Östersund. Ludvig Fritzson får göra mål för sin nya klubb. Och ja, det glädjer ju honom såklart. Och det syns väldigt, väldigt tydligt. ÖFK kör över Sirius i den här matchen. Och viktigt personligen såklart för Fritzson. Skönt att få göra mål här också. Under sitt korta inhopp. Bra spelat av Ken Sema. Och han sätter dit den. Vid första stolpen Fritzson.